Varmt välkomna till Lättlagat med Skafrey som idag är ett litet specialavsnitt. För ni har nämligen önskat er att få veta hur jag gör när jag sminkar mig. Men när jag spelar in de här YouTube-avsnitten då sminkar inte jag mig själv utan jag tar hjälp av min kompis Mia Högfeldt. Tjena! Så nu ska ni faktiskt få se hur det går till när jag sminkar mig för att spela in programmen. Nu tror jag Mia att många undrar varför du börjar med ögonen och inte med foundation som kanske de flesta gör. Ja, en kombination av att jag är lite lat men också lite smart. Förr gjorde jag det alltid när jag skulle göra hårda sotade ögon. Började jag med dem för att spara basen. Lägga allt krut på basen och sen få lite att det snörar och trillar ner på kindbenet. Det är lite man gör om tråkigt. helt enkelt. Ja, det är faktiskt. Ja, som alla vet som brukar sminka sig så faller ju ögonskugga ofta ner så måste man ta bort den. Så här sparar vi Det lite finns steg. många knep att göra. Man kan lägga en Servett och puder och allt. Men detta tycker jag är väldigt enkelt, smidigt. När jag jobbar så brukar jag ofta ha lösögonfransar på mig och det är egentligen mest för att jag tycker att det är trevligt att ögonen blir lite större och så spelar vi in rätt många avsnitt och jag upplever att när jag har lösögonfransar så håller maken lite längre och bättre. Och om jag ska sätta lösögonfransar själv då brukar jag ta sådana här enstaka singlar för det tycker jag är lite lättare att få på plats. Men hur brukar du tänka när du sätter fransar på mig? Alltså fransar kommer ju i massa olika modeller. Inte storlekar. Så därför klipper jag alltid. Ja, nästan alltid. Det är få tjejer som har, eller få människor som har ögon som är lika liksom. Du tar bara en vanlig sax En vanlig sax. Ja. Och det kan jag också göra, klippa upp fransarna och stoppa in en och en också. För det är att våga leka med de här olika möjligheterna som finns. Om man inte vet att man kan klippa så tänker man inte på det. Nej. Då blir det hopplöst att man aldrig hittar en frans som passar. Men det är bara till att snipp. Så Perfekt. Ja. Mia, jag har ju haft ganska tur i genlotteriet så att jag har ju rätt bra hy och brukar inte sminka den så mycket. Men vad tänker du på när du lägger bas på mig? Nej, men det är just att jag ska plocka, för du har inga ojämnheter. Du har som du sa, flax. Men det är att där högdagar är, det ska inte vara något hårt blänk i lamporna. Och att jag försöker att behålla huden levande. Vad har du till concealern? Nej, men jag har en concealer som inte är så täckande. Men efter den är på plats så tar jag faktiskt och fixerar underlaget, i detta fallet concealern, med en skimrande ljus skugga. För om du tittar in i kameran så får vi en väldigt klar och pigg blick av det. Det är ganska lätt sätt att få ett öppet, klart öga. Hur har du tänkt när du har lagt grunden i, eller basen kanske man säger? Nej, men jag behöver inte jämna din hudton för den är väldigt jämn och fin. Utan mitt fokus har varit på att hålla blänket under kontroll. Så jag har en mattifying primer och jag har en bas som också gör det jobbet. Som håller och sen jobbar du med lite lyster i rouge. Och, ja, som Le Grand Final så har vi lite rouge, lite blush. Och jag har contouring på så sätt att jag jobbar med lite mörka solpuder har jag faktiskt valt att jobba med här. Så man får lite snygga kontraster. Högdag och shine på rätt ställe. Perfekt. Och nu ska vi köra läpparna. Jessica är ju läppar, så nu är det läppar. Nobody can take that away from you. Oh, straight from the heart. Don't play
Jag har ju alltid rött läppstift och jag får ofta frågan vilket läppstift det är som jag använder. Och det finns inget enkelt svar på den frågan. För den som har sett min läppstiftslåda förstår att det är rätt många olika. Jag får ju väldigt ofta frågor om mina läppstift. Och jag har en hel radda med läppstift och det finns liksom ingen färg som jag använder bara. Det första jag gör på morgonen när jag vaknar, det är att ta pyttelite sånt här plumping lipgloss. Och det är för att jag vill släta ut läpparna så att läppstiftet lägger sig snyggt sen. Och det gjorde jag tidigt i morse innan ens Mia kom hit. Och sen så har jag då ett gäng färger. Den jag har på mig nu, det är ett läppstift från Estée Lauder som heter Drop Dead Red, färg 320. Och det här är ett klassiskt rött läppstift med lite lyster och härlig glans i. Riktig favorit. Och sen så har jag här ett annat läppstift som ser ganska mörkt ut när jag drar ut det så här. Men det är ett perfekt höstläppstift eftersom det är så här, när det kommer på läpparna så blir det mer som en djup vinröd härlig färg. Och det jag också vill säga med det här är att även om du tar exakt samma läppstift som jag så är det inte säkert att det blir samma färg på dig. För att man har ju olika färg på läpparna som det är. Så prova ut ett som passar bra i affären. Och sen så har jag också ett gäng så här lite rosa-röda läppstift som är perfekta om jag bara så här ska ner och handla eller någonting som är lätt att smeta på. För det röda läppstiftet, det får jag absolut inte komma utanför för då ser det helt knasigt ut. Så lite enkla så här rosa kan man ha om man vill att det ska vara smidigt att måla på. Och sen det här, mina favoriter nästan, för de här sitter som berg. Det ser ut som läppglans men det är läppstift. Och de är matta. Det är en klassisk röd. När jag målar på den här då behöver jag liksom knappt kolla mig i spegeln på resten av dagen för den sitter som sten. Och det blir matt när det väl kommer på. Och då kan man fräscha upp det om man vill ha lite genomskinligt lipgloss ovanpå det. Och sen har jag ett matt metallic från MAC som är supercoolt. Som blir liksom metallicfärgat när det väl kommer på läpparna. Och den här skulle jag säga är från Sleek Makeup. De här är toppen. De sitter som sagt väldigt hårt. Men alltid när du har läppstift, glöm inte att då och då titta i fixspegeln. Så att du inte har läppstift på tänderna och inga fula så här att det har smetat ut sig. För det är inte så härligt. Nu är allting klart förutom mitt hår som vi fixar nu. Tusen tack Mia. Nu är jag klar. Och som ni ser så tycker inte jag riktigt om less is more. Utan jag vill ha mycket hår, mycket läppar och mycket ögon. More is more.